Genom åren har Walt Disney Studios tagit med oss på oförglömliga resor. Från havets djup i den lilla sjöjungfrun till ett förtrollat slott i skönheten och odjuret. Nu tar Disneys animatörer med dig djupt in i det vildaste Afrika. I Disneys 32:a helt nya tecknade långfilm, Lejonkungen. En fantastisk historia om den modiga lejonungen Simba, vars öde är att bli djungelns konung. För att få djurfigurerna så autentiska som möjligt inspirerades Disneys tecknare av att skissa och studera riktiga djur. Vissa av djuren togs till och med in i studion. Med 7 originalhits av popstjärnan Elton John och Aladdins Oscarsbelönade textförfattare Tim Rice kommer Lejonkungen att ta med dig på en resa till en hisnande ny äventyrsvärld. Från Walt Disney Pictures var beredd på årets största och roligaste film. Det är ett lejon! Lejonkungen. Ska vi behålla honom? Det är filmen alla talar om. Inte för barnen. Det är filmen alla vill se. Släpp in mig, släpp in mig! Det är filmen du inte får missa. Har jag missat något? Bara på bio. Lejonkungen. Vad tog du fri? Biopremiär den 18 november över hela landet. Nu kommer den på video, den största tecknade filmen genom tiderna. En av de mest fantastiska långfilmerna någonsin. Walt Disneys klassiska Lejonkungen. I en värld full av liv. Du känner magin och återupplever äventyret på video. Snälla! Hör, att ha ett lejon i närheten är ingen dum idé. Med originalmusik och sånger av Elton John och Oscarsbelönade Tim Rice. Hakuna Matata. Följ med Simba. Jag ska bli kung av lejonklippa. Åh, läckert. Och en helt ny uppsättning av oförglömliga figurer. När de rör upp dammet. Bara vinka. Och skakar om djungeln. Svin, men fin, fin. Du kan också kallas för ett svin. I filmen som du vill dela med hela familjen. Och så hör vi alla ihop i livets stora cirkel. Glöm inte vem du är. Ett lejonvrål på video i öst. Disneys fantastiska film Lejonkungen. Disney Pictures presenterar specialutgåvan av Lejonkungen på VHS. Och för allra första gången, Disney DVD. Hör vi alla ihop i livets stora cirkel. Det är en fantastisk värld fylld av äventyr med vännerna som vann våra hjärtan. Och den oförglömliga sången som erövrade världen. Hakuna Matata! Nu kommer filmen i en ny version. Här får ni morgons rapport. Låt höra. Den innehåller en helt ny sång och en helt ny scen. Oerhört bra. Vrålen som hördes över hela världen ekar ännu. Kungen har återvänt. DVD-utgåvan kommer att vara helt unik och fylld med spännande bonusmaterial. Varför måste jag rädda dig? Glöm inte vem du är. Walt Disney presenterar specialutgåvan av Lejonkungen. På VHS och för första gången någonsin på Disney DVD.
Nej, Pumba, inte inför barnen. Åh, förlåt. Alla pratar om att Lejonkungen ska ges ut som specialutgåva på VHS. Och för första gången någonsin på Disney DVD. Blö, vad är det? Smakar som kyckling. Snusk. Med djungens roligaste figurer. Simba. Jag är en riktigt tuffing. Pumba. Det stinker. Förlåt. Timon. Det här är livet. Sasu. Det är herrhackspett för dig, plutten. Och till och med Scar. Jag tycks vara omgiven av idioter. Lejonkungens specialutgåva. Hakuna Matata. Hakuna Matata. Inga bekymmer. Även här i fri. Filosofi. Hakuna Matata. Fylld med spännande äventyr. Varför måste jag rädda dig? Och oförglömliga sånger. Bara finka. Jupp, jupp, jupp. Prima skinka. Jupp, jupp, jupp. Svin, men fin, fin. Jupp, jupp. Du kan också kallas för ett svin. Nu även på exklusiv dubbel-DVD. Vänta, snart är det jag som är kung. Massor av bonusmaterial, roliga spel och en spännande safariutflykt med Timon och Pumba. Skynda dig, det finns alligatorer i de här vattnen. Du är inte dum, Timon. Krokodiler! En kung i din DVD-samling. Hakuna Matata. Lejonkungens specialutgåva kommer på VHS och för första gången någonsin på DVD. Vad tog du för? Det var den mest fantastiska tecknade filmen någonsin. Nu fortsätter berättelsen om Simba. Berättelsen som sluter cirkeln kommer snart. Den dåliga är att hon är mosad av ett vårdsvin. En dag finns jag inte längre. Och då måste du ta över efter mig. Det här landet tillhör Skar. Försvinn. Vad är din uppgift?
Jag ska hämna Skar. Skar! Skar! I huvudskrivet. Lite lynnig, men... Du blir förvisad med de andra utstötta. Han finns omkring oss. Han finns i dig. Vi är en. Grrr! Rit! Hjälp mig då! Lejonkungen 2. Livets oändliga äventyr fortsätter på VHS och för första gången någonsin på Disney DVD. Som helst, bara det luktar mindre än Pumba. Vet du en sak, Timon? Den där sången, den går rakt in i hjärtat på mig. Samma här, Pumba. Men nu räcker det. Timon, vad håller du på med? Jag snabbspolar fram till där vi dyker upp. Men du kan inte ta det i fel ordning. Och konträr, min knorrevän. Jag har fjärrkontrollen. Men då blir ju alla helt förvirrade. Vi måste spola tillbaka till början igen. Men vi var ju inte med i början, Pumba. Det var vi visst, hela tiden. Ja, men det vet ju inte dem. Men då får vi berätta vår historia. Vänta, jag har en idé. Vi kan väl berätta vår historia. Åh, det låter ju jättebra. En titt in bakom kulisserna, som en avslöjande rundtur bland den här berättelsens alla osminkade och pikanta detaljer. För de vet inte att vi faktiskt var med, fast de inte visste att vi var med, vet du? Kunde inte sagt det bättre själv. Bra, så då börjar vi om från början då. Åh nej, Pumba, inte alls. Vi ska gå längre tillbaka, till innan